Så där, vilket av alternativen A till F anger funktionens värdemängd? Och Värdemängd det är ju då värdet på funktionen så att det är tillåtna jag kan skriva det tillåtna i värden Jag tittar då hur ser den här eh, funktionen ut. Jag börjar i någon startpunkt här som är fylld. så den här punkten när x är minus 4, y är 2, den är med. Och så Sen så avtar funktionens värde och så ökar den till dess jag kommer upp till maximipunkten här. När y är 3, sen så minskar funktionens värde. Till dess jag kommer ner här. Då har jag en slutpunkt och den är också fylld. Och då är y-värdet 5. Så y-värdet varierar från varierar från 5 till 3. Och det här brukar man skriva som minus 5 är mindre än y-värdet. Och mindre eller lika med för att skriva att den är fylld. Hade den här varit ofylld så hade det varit mindre än y här bara. Då hade det inte varit det här strecket under som står för mindre eller lika med. Och så sen så vet vi det att y-värdet är mindre eller lika med 3 också. Så mindre eller lika med 3. Så sådär ser intervallet ut. Så y, är alltså värdet på funktionen, är större eller lika med minus 5. Men mindre eller lika med 3. Och då väljer vi bara det alternativ som stämmer här. Minus 52 är det inte. Och det är inte något X-värde eftersom det är värdemängd så är det ju värden på Y. Så vad X är inte intressant. Minus 4 8, nej det är det definitivt inte. Och det är inte det där heller för det är Y som är värdemängden. Här så har vi något som är intressant. Nu får vi tänka efter lite grann då. Och det och det stämmer överens. Så det där kommer att vara vårat svar. Alternativ E. Och så tittar vi bara så att f är fel och då har vi ett intervall som beror på x här så det är inte det heller. Så det är bara e som är korrekt.